Det är inte piss på golvet nu, hoppas jag. Det luktar inte så. Sådana knappar har jag numera. Ner igen nu. Mm. Vänta på att den får stängas. Nu är kinderböda där nästan. Försäkta. Oh. Locka inte upp. Nu är du där. Jag gör det. Jag lockar själv också. Ut i vinden där nere. That's it.